Okej, ska vi ringa? Ska du ta telefonen, Elliot? Ska du ringa? Va? Va? Jag tror... Ska mamma prata? Hallå? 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 Hallå, hallå? Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Hallå? Mamma. Ja, mamma kan prata. Pappa. Vill du ringa till pappa? Titta. Hallå, hallå. Hallå. Hallå, hallå. Ska du ringa, Elliot? Varsågod. Varsågod. Va? Mamma pratar. Hej, hej. Hej, hej. Någon som vill prata med Elliot? Hej. Hallå? Hallå? Pappa. Är det pappa? Hej, hej. Pappa. Ja, bilen.